Magnus Larsson här. Hon spelar mot Johan Nilssons dubbelkompis Ekberg någonting Melke. Dubbelfel. Magnus har väl inte släppt något game vad jag vet. 6-0, 3-0. Eller 4-0. Vi är alltså i Karlskronas fina centerkort. Perfekt tennisväder. Lite vind. Precis, exakt. Det var väl game då till 5-0. Tackar vi för det.